41-25 i en affärsuppgörelse ingår att Anton ska betala 75 000 kronor idag och 25 000 kronor om 5 år. Så vad borde Anton betala om uppgörelsen varit att hela summan ska betalas idag? Så har vi i A då, så har vi 75 000 betalas nu, plus 25 000 kronor, och vi säger nu värde av den. Okej? Som jag har sagt i min genomgång här, i andra videon då, så säger jag så här. Förra gången så har ni förändringsfaktor är lika med nya värde dividerat med det gamla värde. Det vill säga gamla värde multiplicerat förändringsfaktor är lika med nya värde. Så här är det gamla värde, här är nya värde. Så om 5 år är det här är noll nu då, och det är 5. Ny värde. Så det här skulle betalas 2500 då, inom 5 år. Alltså den här är som en ny värde. Det är den som vet inte, det är inte vi som vi inte vet nu. Vad motsvarar gamla värde då, egentligen? Så har vi x multiplicerar förändringsfaktor som är 1,035. Vi räknar med 3,5% årlig ränta på ränta. Så upphöjt till 5 då, därför det är 5 år, är lika med 2000 eller 25 000. Dividerar vi båda led med 1,035 upphöjt till 5. 1,035 upphöjt till 5, så får vi x är lika med. Så 25 000 dividerar med 1,035 upphöjt till 5. Så får vi 21 000. 49 kronor. Så man ska betala 75 000 plus 21 000. Så totalt nu då. Så 75 000 kronor plus 21 049 kronor. Så det måste vara 96 049 kronor. I B då, vi kan kanske ta en annan penna. B. Det är nästan samma penna men en annan. Samma färg nästan. Om 5 år, så det betyder den här 75 000 som ska få om 5 år. Men nu det ska vara 25 000 betalas nu. Okej. 25 000. Om 5 år också. Ja, bägge två är om 5 år. Så vi måste räkna att den här får ränta då. Så har vi 75 000 multiplicerar med 1,035 om 5 år. Så vad får vi? 75 000 multiplicerar med 1,035 upphöjt till 5. Då 89 076. 89 076. Så har vi 89 076 och därmed 25 000. Pratar om kronor där, glömmer hela tiden. Så får vi plus 25 000. Så har vi 114 76 kronor. Ja, så är det med alla andra, så kanske det är lite dyrare då om man väljer att bägge två ska man betala i 5 år. Eller kan man ändra lite kanske att det är 75 om
2 år eller 3 år. Eller kan man göra annuitet, heter det. Man kan amortera en viss summa av den, så det blir lite lättare kanske. Det är ganska dyrt den där. Mm?